språk med samma värde förlänga. Om man tittar på den här cirkeln så kan man ju se att en halv, alltså halva cirkeln, motsvaras även av två fjärdedelar. En halv kan alltså skrivas som två fjärdedelar också. Något annat vi behöver här nu, det är att veta vad en hel är. En hel är fyra fjärdedelar, det kan man ju se på cirkeln. Alltså nämnaren, siffran under bråkstrecket talar om hur många det går på en hel. Och står det samma siffra där uppe och där nere så är det alltså en hel. Det vill säga att sju sjundedelar är också en hel. En hel kan också skrivas som 365/365. Eller om man säger 365 delat med 365. Man kan till och med använda bokstäver. A delat med A är 1. Det här ska vi ändå använda för att kunna förlänga bråket. Vi tar ett exempel. Förläng det här bråket så att nämnaren blir 32. Och bråket vi ska förlänga är 5/8. Då tar vi 5/8 gånger 1. För vi vet att 5/8 gånger 1 förändrar ju inte 5/8 värde. Vilket tal man än tar gånger 1 så är det talet själv. Men vi skriver dem där 5/8 igen. Men ettan skriver vi som 4/4. För 4/4 är ju en hel. Det vill säga vi ersätter ettan med 4/4. För det är lika mycket värt. Sen kan man sätta det här på samma bråksträck. Det ser lite snyggare ut då. Och sen kan man räkna ut det. 5 gånger 4 är 20 och 8 gånger 4 är 32. Nu har vi alltså fått ett bråk med nämnaren 32. 20/32. Vi tar ett exempel till. Förläng så nämnaren blir 100. Det här att förlänga till 10 eller 100 kan vara bra när man ska övergå till decimaltal eller procent. Vi gör likadant här. Vi tar 7/25 gånger 1. Skriver om ettan. Ja, nu blir 4/4 i det här fallet också. Och jag skrev det på gemensamt bråksträck på en gång. Varför valde jag just fjärdedelarna? Jo, för att 25 gånger 4 är 100 och 7 gånger 4 är 28, så det var 28/100. Det går alltså ut på att veta vad jag ska ta gånger för siffra för att få den nämnaren jag vill ha. Multiplikationstabellerna är alltså viktiga.